Jag valde ordet fri. Det gjorde jag för att när jag föddes så ville min pappa döpa mig till Azad, som betyder fri på kurdiska. Men eftersom i Turkiet så är det förbjudet med kurdiska och att döpa sina barn till kurdiska namn, så fick jag heta Özgür, som betyder fri på turkiska. Och hur fri blir man då?